Thank you.
Yeah. Jag vet inte, men jag tror att det kan vara så att han haft, trots att han valde ett lite speciellt index, han åker i en lättklass G-motor, att han känner lite på det här, lär sig bilen och att han kanske tar en tid vidare till Kronstorp. Men det var för att se. Nu är det Håkan mot Nisse Kåpames i dagens andra kvarrunda i Comp Eliminator. Han stannar klockan på 9,79. Så har vi också en sån riktig sån fabrikhandel i
det är spåret. Thank you.
typ av motor där under huvudet. Så det tar jag för givet och jag ser att det blir rätt bra spacing på de här. För den bilen den här helgen. Däckdraget, skolten i alla fall. Jag har ingen fortsätt och vi talar om Supercom. Vi har två stycken som ska ta sig in i den senhårda. De måste alltså prestera en bra bil såklart. Men sen ska de åka snabbare än 8.97. Och se från slutan gav sig det. Jag har ingen fortsätt. Klockan var 8.70, det var ganska rejäl breakout med Roger Bergs bokset, 8.10. Och vi åker nostalgibilarna, vilket rik det var i den här, det är snikt i vinden tror jag, på den här sidan.
sätta ett par rundan för men som sagt, gå inte över. Riktigt berömda bete när man motorer eller vad heter det game har på den tiden när man började med de här bitarna då hade man inte förståelse för det här med skrivkoppling. Idag så bygger man in typ av skrid i maskineriet och på någon speciell form det är att man kör med automat och att det blir så att man inte får vara att man kan skriva på på 56 en kanonrepa och 300 km i timmen bland.